Jag känner en prick som tråcklar boll. Han använder puma men har fan ingen koll. Trots sin ålder och på sådär lyss. På snabbisträningen, ja där är han sist. Ja, Anel Koralic. Super Anel. Ja, Anel Koralic. Senare Anel. Burger King, McDonalds eller stan. Vart han än är så jagar han barn. Han knyter sina dojor och kollar snett fram. Han letar efter läget att tråckla sig fram. Ja, Anel Koralic. Senare Anel. Ja, Anel Koralic. Super Anel. Ja, Anel Koralic. Super Anel.